välkomna till sjukstugan. Ja, verkligen. Mm. Vi båda två sitter här och är sjuka. Ja, alltså det känns som att det är så jäkla olägligt. Ja, verkligen. Men jag har verkligen kurerat mig både igår och idag. Så att jag känner mig mer okej nu. Men alltså igår, usch vad jag mådde dåligt. Alltså det var ju på den nivån att vi funderade på att ställa in. Ja. Jag hade feber igår och alltså verkligen så här, känningar i bihålen. Jag kände mig helt lost. Alltså verkligen så här, mer, alltså som att sjukdomen satt i huvudet och inte fysiskt. Ja. Förstår du? Och det jobbigaste när man är förkyld, det brukar jag väl typ vara att näsan rinner och är täppt och liksom sådana grejer. Och lite sånt har jag ju också, men alltså trycket i bihålorna har typ gjort mig knäpp. Oj. Ja. Vart är bihålorna? Så här. Ah, ja, googlade ja. Inte vi på det du och jag i podden någon gång? Men då känner jag också i bihålorna. Ja. Jag kommer inte, vet inte om vi gjorde det. Nej. Kanske. Men ja. Ja, det nej. Suger i alla fall. Ja, jag blev sjuk då dagen innan jag åkte hem från London. Precis. Mm. Och för att jag fick ställa in min förra Londonresa för att jag blev så sjuk. Mm. Så då fick vi boka en ny dag. Och men den här gången är det Sofia som blev lite sjuk. Så hon blev typ sjuk dagen vi skulle åka. Så ja, hon var ju rätt sjuk då de typ två första dagarna eller så. Sen blev det väl lite bättre. Och sen då sista dagen så kände jag att nu tror jag att jag också börjar bli sjuk. Liksom. Mm. Och det blev jag ju då. Så att ja, man hör nog ganska mycket på mig. Men jag har inte ont i halsen. Men jag känner mig sliten. Halsen typ torr och så här. Lite, ja, så här, jag tycker att det hörs tydligt på dig. Ja. Men ja. Det var ju väldigt tur i alla fall att du inte var alltså, sjuk under hela den här London-vistelsen. Ja. I och med att ni sköt fram det till nu. Ja, tänk vad typiskt det hade varit om alltså, jag hade blivit sjuk innan London. Ja. Så. Men nu fick ju Sofia vara där stackaren istället. Men ja, det gick bra i alla fall och vi hade det. Är jättekul. Jag har hoppat så mycket. Alltså. Ja, men berätta mer. Ni var borta ganska många dagar. Var ni borta lika många dagar sist? Ja, nu var vi borta fredag till onsdag. Sist var vi väl borta torsdag till måndag eller någonting, tror jag. Mm. Jättetrevligt. Mycket shopping och sånt. Ja, det är det vi har gjort. Alltså shoppat. Alltså. Ja. Och sen typ mys på hotellrummet, vilket jag tycker har varit lite... Det har inte gjort någonting. Att vi inte har typ varit ute och druckit eller något sånt. Nej. Jag var lite full en gång när vi gick på så här bottomless brunch. För då får du beställa in hur mycket drinkar du vill under en och en halv timme. Så då var jag lite full, men sen har inte jag varit full någonting. Förra resan var ju vi var ju fulla konstant. Okay. Så, men var inte det ganska skönt då? Jätteskönt. För du hade mycket som du ville avverka. Du hade väl alltså kollat upp innan vad du skulle köpa. Ja, precis. Så det blev väl mycket gå på stan liksom. Ja, gud. Alltså varje dag. Mm. Så det är jätteroligt, verkligen. Ja, jag har ju fått se en del grejer här när jag kom hit. Och wow, alltså jättefina grejer verkligen. Ja, jag är jättenöjd. Jag ska, det ska göra en haul snart. Så att den får ni inte missa. Nej. Sen när man kommer upp på min YouTube-kanal. Mm-hmm. Kommer göra två delar. Mm. För det är så mycket grejer. Ja, det låter jättebra. Ja. Shopaholic. Det är jag ju. Alltså jag har shoppingproblem och det är jag medveten om. Men skitsamma, det gör ingenting. Jag tar tag i det problemet när det problemet behöver lösas. För nu behöver inte det lösas. Nej, det är inget problem. Nej. Just nu. Nej. Så länge du mår bra. Nu är det bara en hobby. Liksom. Ja, en rolig hobby. Mer då? Har det hänt någonting kul? Okej, jo. Det finns faktiskt några grejer som har hänt. Som jag tänkte att jag kunde ta upp i alla fall några av grejerna. Jag kommer berätta om det här även i mina vloggar sen. Okej, det finns tre olika historier. Mm. Det finns en brunchhistoria. Ja. Det finns en hisshistoria. Mm. Och det finns en Victoria's Secret-historia. Vilken vill du höra? Brunch, hiss eller Victoria's Secret? Ja. Vilken roligast? Det vet inte, de är lika roliga. Hiss låter mest awkward. Okej, vi tar det. Det är faktiskt ändå den eller... Det är nog den som är den sjukaste. Ja, okej. Okay. Bra val av mig. Ja, det var bra. Så att jag och Sofia ska en dag åka ner till... Jag tror att det var på morgonen när vi skulle till frukosten. Eller om vi skulle gå ut och boka en taxi och åka in till stan. Jag kommer inte ihåg. Nej, inte till stan var det. Precis, för att jag bara fixade att jag kom ihåg och hade min vloggkamera. Mm. Så att då när vi går mot hissen så kommer det en kille och en tjej, ett par liksom. Och då går killen in men han håller upp hissen och så här... kom med typ, eller så här, jag kommer inte ihåg vad han sa, men han i alla fall höll hissen åt oss. Så, punkt. Mm. Och vi går in och han ställer sig verkligen så här, och ut med handen, så att vi ska ställa oss bredvid honom, mitten mellan han och hans tjej. Okej. Okay. Ja, och så börjar han då fråga om jag är fotograf.
typ så här, jag var nej men jag vloggar och han befrågade mig massa om min YouTube och sånt där och ville att jag skulle skriva in min YouTube-kanal på hans telefon och sånt här. Okay. Och var liksom verkligen flörtig. Och tjejen står och mår, alltså vi ser hur hon mår så dåligt. Nej. Att hon såg verkligen ut att vara, ja det här tyckte nog inte hon om. Och sen efteråt så säger Sofia det att det såg ut som att de hade bråkat eller någonting. Nej, men hon hade sluta! Ja, det såg ut som att de hade bråkat eller någonting då när han kom mot hissen. Ja. Så att det är ju våran teori då att han kanske försökte göra henne svartsjuk eller något. Mm. Han spredde på salt lite mer i såren typ. Ja, det kändes typ så. Så jättekonstigt. Och sen så har han, eftersom han hade min YouTube-kanal, då har han ju sen hittat mig på Instagram. Så att han har gått in och skrivit till mig på Instagram. Och även då börjat följa både mig och Sofia och skrivit till mig då på Vad Instagram. Vad skriver han då? Hej, trevligt att stötta på er i hissen i morse. Typ. Men och sen kommer jag inte ihåg vad med han skrev. Jag svarade inte. Lite konstigt. Eller så var det inte hans tjej, men det var ju våran känsla, liksom. Känsla av det. Men vart det sa du att fel. Det här var? På hotellet? Ja. Träffade ni på honom mer eller såg? Nej, tack och lov. Ja, det var väl skönt. Så det var skönt. Men herregud, alltså vilket beteende. Ja. Han bara såhär, ah, men kolla nu, jag kan få vilka tjejer jag vill. Så ja. Här. Det var obekvämt, så här, jättekonstigt. Och stackars tjejer nu, om det var så att de kanske var kompisar eller så. Kanske de var släkt eller något, jag vet inte. Men de ska inte ut och vara släkt. Alltså. Nej. Vi utgår ifrån att det var hans tjej och att han var en fitta. Ja. Men har ni svarat honom? Eller? Nej. Gud, det, jag sa det. Det jag har jag inte gjort. Nej. Så att, och ni kände att så här, det här... Nej, jag gillar inte att prata med folk. Jag hatar att prata engelska dessutom. Nej, men vad såg han bra ut? Han var inte ful. Inte för att det spelar någon roll, för att han är ju uppenbarligen inte har någon bra personlighet. Nej. Men... Ja, nej, han var ju inte ful, men... alltså, det... Såg han ut som en fuckboy? Nej, inte så mycket. Alltså, fan, hur såg han ut? Han var så här mörk... mörkbrunt hår, lite skägg. Han såg ut lite som lite lik typ, kanske. Jaha. Tror jag. Ja, lite så. Ja. Inte vad jag skrattar. Men ja. Vi går över på ett annat ämne. Vi pratade lite smått här i soffan innan om orkanen. Det heter orkan på svenska. Orkan, ja. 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 I Florida. Mm. Och det här är ju så sjukt. Och alltså, särskilt för oss som bor i Sverige. Vi är inte med om liksom, den här typen av naturkatastrofer. Liksom. Nej. Ja, vad ska man säga? Jag har sett så mycket på TikTok där de visar hur det ser ut. Hur de evakuerar, säkrar sina hem. Det är ju liksom så brutala översvämningar från att det, alltså från den här stormen, och det är floder som svämmar över och liksom, ja, helt sjukt. Och så har jag också fått upp så mycket nu då om att de som har exempelvis hästar flätar in namn på hästen och telefonnummer till ägaren, och i vissa fall också flätar in sådana här nyckelringar till alltså Apple-nyckelringar typ. AirTag. Är det där som är en AirTag? Ja, jag tror det. Mm, för sån har jag på min nyckelring. Mm. Som så här, som en hitta min nyckel typ så här. Ah. Ja, sett folk som flätar in såna i sina hästars manar då. Mm. Och sen släpper ut dem för att det ska vara alltså störst chans för hästen att överleva. Mm. Vilket är helt sjukt, men det beror ju på att alltså den här stormen och orkanen drar ju med sig allt, så de kan ju inte garantera att stall och sånt bara fallerar, och då är ju hästarna liksom, anser man, säkrare ute i det fria. Så de släpper dem fria med de här. Alltså det är så brutalt hemskt. Mm. Och också videos på alltså hundar som verkligen gör allt de kan för att hålla sig uppe på någonting och inte drunkna, och grisar och kor och allt möjligt. Alltså det är så fruktansvärt. Usch. Ja, och nu när det här avsnittet släpps så är det här förhoppningsvis förbi. Ja. Men man får verkligen en tankeställare att man ska vara tacksam att Alltså naturkatastrofer är ju en av mina största rädslor. Ja. Typ. Men förstå liksom
De har ju bunkrat upp som typ man gjorde under corona, om inte värre. Och tänk de som evakuerar och sen kommer hem och de har inget hem kvar. De har ingenting kvar. Och hur lång tid det ska ta att liksom bygga upp allting igen. Shit. Ja, det är helt sjukt. Men gud, hur, vet du hur ofta sånt här händer? För det känns ändå som att det händer hyfsat ofta så här, typ i Florida eller? Såna här ja, det gör ju det. Men den här storleken och kraften på den är den värsta på ett helt sekel. Så att riktigt så här illa händer väl inte lika ofta. Nej. Helt enkelt. Och det är väl tur det. Men det är så, ja, det är så galet bara. Och jag vet inte om det beror på det, men de har ju pratat om att så här, storm kommer till Sverige. Mm. Och det har ju varit jätteregnigt nu i flera dagar. Och man uppmanas om att jobba hemifrån och inte vara ute på vägarna. För att det riskerar att bli översvämningar och hit och dit. Alltså det är helt brutalt. Jag tycker det är jätteläskigt. Ja, det är verkligen och, det. Ja, det är tur att man bor i Sverige alltså. Mm. Och det här med djuren, alltså jag finner inga ord. Alltså det jag kan inte, alltså. Jag hade aldrig klarat av att kolla på någon sån video. Jag hoppas inte jag får upp någon sån video på min TikTok alltså. Nej. För jag hade inte klarat av det, tror jag. Nej, det är ju hemskt. Fan. Så ja, alltså man får bara hoppas och be att det så många som möjligt klarar sig liksom. Mm. Och djur, alltså förstå, nu vet man ju liksom inte så här hur mycket djur förstår. Nej. Men de blir ju rädda. Alltså de blir ju livrädda. Ja. Och man undrar ju verkligen hur det, alltså paniken av att, alltså så här, att inte förstå vad som händer liksom. Mm. Usch, vad hemskt. Ja, verkligen. Mm. Ja, fruktansvärt verkligen. Usch. Tala om oväder. Jag ska berätta en rolig sak som hände mig på väg hem från kontoret idag. Mm. Jo, det var tydligen en jättestor vattenpöl. Jag såg inte den. Mm. Så jag kör ju väldigt långsamt. Ändå, jag kanske kör 15 km i timmen eller någonting, för det var en väldigt liten väg. Och så går det någon längs trottoarkanten. En kille eller en man. Och jag kör och jag märker inte först, för jag bara var det sån låter. Och då kollar jag till höger om mig. Och då bara sprutade liksom vatten på, runt bilen liksom. Oh, för då har jag ju kört i vattenpölen. Men jag körde ju väldigt långsamt. Men jag tyckte verkligen, jag vet inte om han fick på sig, men sen när jag kollade bak, det såg ut som att han gjorde liksom så här, ut som att han hade blivit blöt, att han ryckte till. Jag bara, fuck, nej, stackaren, fy fan, han var på väg till bussen. Hoppas att, jag vet inte, att jag förstörde hans dag. Hoppas att han hade, alltså att det inte kom för mycket på honom i alla fall. Eller att det kanske inte kom någonting alls. Jag vet ju inte det, men det kan mycket väl ha gjort det. Ja. Så att det var jätte, jag tyckte det var stackars han i första hand, men fy fan vad jobbigt jag tyckte det var också. Ja, han kanske fick en riktig dusch. Ja. Men det regnade ju så mycket, han var säkert redan blöt. Ja, ja, säkert. Men gud, det där är ju... Har du blivit, fått vatten över dig? Det var det jag blev att fundera på. Jag tror jag har fått det en gång faktiskt. Jag vet inte jättemycket. Men jag tror till och med att jag har skvätt vatten på en ordentligt en annan gång också. Med flit? Nej, det var inte med flit. Men det var bara för att jag var korkad och dum. Jag tror att jag körde min moppebil då eller något. Uh-huh. Ja, för jag vet inte. Jag tänker liksom inte på det. När man kör, man ser ju inte alltid vart det är vattenpallar. Typ. Nej. Och så kommer det, ibland syns de ju typ inte alls. Eller man kan inte avgöra om hur mycket vatten det är. Mm. Liksom. Mm. Så att, ja, jag kände mig lite dum då. Det var rätt sjukt. Det var väl förra året, tror jag. Tiden går ju så fort, så det var säkert det. Då skulle jag hem från Karlsborg, där min mamma och pappa har hus, och åka liksom mot Örebro. Och då åker man under som typ en tunnel, för det går väg ovanför, så man åker under den vägen liksom. Så det är lite så här, som en liten backe ner, och sen så går backen upp igen, och sen kommer man ut så. Och då när vi skulle åka förbi där, så var det alltså det är översvämning där. Mm. Så att jag kör och så ser jag att det står alltså en bil mitt i, för att den får inte fäste sen, antar jag. Så att bilen har ju missat det här vattnet, kört ner och blir stående i den här liksom vattenpölen med vatten upp till liksom halva bilens, så de kan ju inte öppna dörrar, de kan inte. Oh, nej. Förstår du? Ja. Ja, jättesjukt, så att vi fick ju typ så här backa, för man kan ju inte köra ner där och ta en annan omväg liksom hem. Ja. Alltså det gjorde ju ingenting. Man var ju glad att man inte var den som stod där. Men det var också så där sjukt, för att
om man kommer i den hastigheten som det ändå är på den vägen. Ja, alltså, och det är ett krön också. Mm. Så du missar ju då att det är översvämning. Ja. Och så fastnar du där. Alltså vilken panik. Vad hemskt. Ja, läskigt. Mm. Så jag är väldigt glad att det inte var jag. Ja, det var ju tur det. Som blev stående där. Ja, väldigt. Jag skulle liksom, hade precis börjat min åktur och skulle hela vägen hem till Stockholm. Åh, oh, nej. Ja. Usch. Det kan ju verkligen hända grejer när det regnar mycket. Mm-hmm. Jag vet inte vad det är som har för sig gått. Och nu har det slutat. Men det var förra veckan då. Mm. Så bara märker jag att alltså, jag får notiser på min Instagram att folk gillar mina kommentarer på andra influencers bilder. Och jag bara, men vad är det här nu då? Ja. Och det var liksom verkligen flera kommentarer. Och framförallt Tova Helgessons gamla bilder. Mm. Alltså då snackar vi bilder från typ så här 2020... 2021, kanske någon 2022, där jag har kommenterat hennes bilder. Mm. Och så har folk nu i efterhand typ kollat på de här bilderna, scrollat ner bland alla kommentarer, hittat min kommentar, säger vi. De kanske inte ens vet vem jag är, men de gillar min kommentar. Mm. Liksom sånt. Och jag kände bara att det, alltså, det kryper i mig av cringe. Ah. Typ. Men det här är ju inte någon så här fan... grej. Nej. Utan jag och Tova hade ju en del kontakt då. Ja. Hon flyttade i inte liksom så här nära mig, men ändå i närheten av mig, och vi hade vissa saker gemensamt som vi pratade om i DM. Mm. Så det var inte så här så. Nej. Men jag skrev ju ändå till henne, alltså kommenterade hennes bilder, och det, jag vet inte, det känns bara så konstigt, för jag har verkligen skrivit med sån inlevelse. Mm. Det var ju några år sedan, och bara så här, grymmaste, bästa, så här, inte att jag inte står för det. Nej. Det gör jag verkligen. Alltså det är ju fina kommentarer, men bara lite märkligt när folk så här gillar kommentarer som man har skrivit för 4-5 år sedan. Typ. Mm-hmm. Mm. Ja, men då kan vi ju säga att det som hänt mig här är betydligt värre. Mm. För att jag var ju liksom en fangirl istället. Ja. Det var ju så att jag var på, nu ska vi se, det var Splay, det är ett sånt här nätverk för youtubers typ och sånt här. De hade så här fanträff med då massa youtubers och sånt. Ja. Och där träffade jag ju då massa folk och tog bilder med de här. Och vad kan jag ha varit då? 14? Ja. Kanske någonting, jag vet inte. Innan 13, du började 14. Med Youtube. Ja, precis, exakt. Så att i alla fall då så tog jag bilder med de här. Massa, och så skickar jag de här bilderna till de här tjejerna då, i efterhand. Och skriver liksom så här, jättekul att träffa dig. Sånt här. Så jävla söt. Ja. Ja, så att, och sen i efterhand så har de här personerna börjat följa mig och skrivit till mig på DM. Och då har ju de sett de här meddelandena. Ja. Och typ det... Jag kan, men det är typ kanske 2-3 pers eller någonting. Mm. Och de har ändå skrivit så här, åh, vad gulligt, typ så här, jag såg det här nu liksom. Typ, så man bara, ja. Alltså så gulligt, jag orkar inte. Ja. Men jag har också skrivit så här, som ett litet fan när jag var yngre. Mm. Till vissa säkert. För jag minns nämligen, alltså det är lite hemskt, men när jag började få följa det själv då, när jag började blogga och sånt, så fick jag lite panik. När influencers började följa mig så fick jag lite panik och bara så här, alltså gud, stelt att jag liksom har skrivit. Och så här, jag kan inte komma ihåg, för det var så många år sedan vad jag skrev typ. Men jag vet ju att jag har skrivit till vissa typ, olika, några styckna. Som jag sen då i efterhand alltså sökte upp för att ta bort det här meddelandet. Mm. Ifall att man träffar på dem på någon så här. Det kan bli så stelt. Shit. Har du gjort så eller? Gått in och radera efter. Ja, det har jag gjort också. Mm. Det var typ när det här hände mig, det här med då, att de här bilderna jag hade skickat folk. Då var jag verkligen så här, bara, shit, okej, vilka är det jag skrivit till nu? Liksom. Ja. För att verkligen tänka och bara fick gå in och, så här, och kolla. Liksom, så att det var. Men det är inget fel egentligen. Nej, alltså, men det blir bara stelt. Det är bara gulligt. Ja, det är det liksom ju. Så. Ja. Men jag tror också att det finns en sån bild av att alltså så här, att tycka om det någon gör, det är ingenting negativt. Det är ju jättefint att man kan tycka om någon på sociala medier. Ja. Men det blir typ att så här, på något sätt så här, det här fangirl har blivit lite i negativ bemärkelse, eller? Ja. Att det har blivit så här, lite stelt att man fangirlar någon, eller att man har skrivit till en influencer. Och det blir lite så här,
känslan av att så här, ah, men hon skrev till mig då, så det enda hon ville är att bli känd själv, typ. Alltså den. Ah. Förstår du vad jag menar? Ja. Ah. För den har jag tyckt var lite jobbig. Mm. Att så här, folk ska tro. Men det tror jag också har att göra med att jag fick ju så mycket kommentarer när jag började umgås med dig. Ja. Att jag bara var vän med dig för att jag ville bli känd. Ja. Typ som att Johannes bara är med dig för att jag, fast att han inte är kär i dig. Ja. Och jag är med dig fast att jag inte vill vara det med. Eller jag vet. Ja, jag vet. Alltså, men förstår det här du, så här är jättekonstigt. Mm, ja, jag fick ju verkligen, alltså idag har ju folk fattat att så här, obviously hade jag inte varit din vän om det bara var för dina följare. Nej. Men bara för att du hade det innan, då var det som att folk kritiserade att jag skulle vara din vän. Ja, men det där tycker jag är så fel och taskigt också. För så där, jag har haft jättemånga kompisar som har sagt till mig typ att, dock inte om dig tror jag inte så, men många har kompisar, alltså fort jag typ träffar någon. Mina kompisar pratar om varandra ofta som att hon är bara vän med dig på grund av följare eller något sånt där. Men, och de pratar så om varandra då, nästan mina kompisar, lite så. Det blir så här konstigt. Inte just nu de jag har nu, men det har varit så. Liksom att jag har haft en, att någon har sagt så om den andra och den andra säger så om den personen. Mm. Och att det blir typ taskigt också då mot mig. Ja. Så här att jag, okej, så du menar liksom att jag, folk inte vill vara min vän på riktigt? Ja. Är jag så, alltså är jag inte tillräckligt bra människa för att ha vänner eller så här, det blir jättekonstigt och jag kan väl känna mycket väl själv när, alltså var någons vad heter det, om någon har en baktanke eller så här, den agendan. Ja, alltså det känner man ju själv. Exakt. Om någon vill ha ut någonting av en typ, alltså det märker man ju. Ja, men exakt. Så att det är i alla fall med tiden liksom. Ja. Precis. Så att, Men det där är lite tråkigt, för jag tror att vissa bryr sig inte om det, men jag tror att vissa människor är lite rädd för att man ska tro så om dem. Ja. För den har jag hört själv. Ja, den där har jag också varit jätterädd för. Och det är ju, jag har ju fått höra det hur mycket som helst, som när jag träffade Josef och sånt här. Och att du var med honom för att han var... Ja, för att du får följare. Eller på gratis tatueringar var det väl mest snack om. Ja. Så här, ja. Ja, nej. Inget kul. Alltså, nej, det blir, ja, jag fattar inte varför folk bara ska störa sig så mycket och lägga sig i. Ja. Bara låt en val liksom. Ja, precis. Och när folk typ så här är lite blyga mot en eller typ så här inte vågar prata med en. Det, jag vet inte om jag har berättat om det i podden. Jag tror inte jag vill göra det heller. Nej. Men det har ju varit en specifik situation där, eller jag har flera egentligen, men en situation som jag har konfronterat varför man inte, alltså typ så här, det verkligen var som att folk så här, vill ni inte vara med mig eller varför prata eller så här, jag vet inte hur jag ska säga det utan att gå in för mycket på det, men och jag kom från eller så här, ifrågasatte det, så fick jag ju reda på av den här tjejen då så här, aha, men vi trodde inte att du ville vara med oss. Ja, just det, precis. Ja, för att jag skulle ha liksom följare och vara någon typ, så de trodde inte att jag ville vara med dem. Men de vill jättegärna vara med mig. De vågar inte. Nej, de vågar inte komma fram och de vågar inte prata med mig. Trots att så här, vi var i ett sammanhang där det, så här, det är bara konstigt att jag ska stå själv. Ja. Typ. Så. Ja. Ja, men jag menar, sådana grejer är ju tråkiga. Alltså vi alla är verkligen vanliga människor. Ja. Och ja. Exakt. Nu sa ju vi här att det var pinsamt att vi har skrivit till influencers och så. Ja. Men vi sa också däremot att... det är tråkigt att det har blivit som något... Att det ska vara pinsamt, för det ska det inte vara. Nej, för så är det också att så här, nu, jag kallar ju inte mig influencer, men folk skriver ju ändå till mig. Och jag kan tänka mig, att, alltså, eller jag är helt säker på att alla som håller på med sociala medier och har följare och får folk som skriver till en, uppskattar det minst lika mycket som folk som inte har följare. Alltså, det ska ju aldrig vara pinsamt att skriva någonting fint till någon. Säg att någon lyssnar på podden till exempel och är en tjej i min ålder eller någonting som känner att så här, ja, men det här var bra sagt, eller jag vill skriva någonting fint till henne, men man gör inte det för att det skulle vara pinsamt. Mm. Det är ju supertråkigt. Ja. För att man uppskattar ju så mycket att få ett sånt meddelande. Det ska aldrig vara pinsamt att vara fin och snäll mot någon, skriva ett meddelande. Ja, jag blir så glad. Allting jag läser, fina meddelanden, jag blir bara jätteglad. Och jag ser ju alltså mina följare som mina kompisar. Ja, så att jag tycker inte det. Och det är likadant om jag hade
någon av mina kompisar, alltså typ jag skaffar en ny kompis och sen ser jag att personen eller att, och att personen har skrivit till mig tidigare, det spelar ingen roll. Nej, liksom, nej, det, gud, nej det har ju hänt mig. Ja. Och det är verkligen så här bara, ah, men vad kul, det är en genuint fin tjej liksom. Hon har vågat skriva det här till mig. Det ska inte ens handla om att våga, men i dagens samhälle så är det ju typ det. Mm. Och typ de influencerna som du har skickat din bild till och sånt där. De som liksom hade sett det i efterhand och svarat att ah, vad gulligt. Alltså de tycker ju det genuint. Ja, de blir genuint glada över det. Ja, precis. Och det var också faktiskt häromdagen, eller förra veckan kanske, som en tjej skrev till mig som jag svarar. Jag försöker ju alltid svara så många som möjligt liksom. Mm. Och då tackade hon mig och skrev att det känns som att det är väldigt ovanligt att få svar från influencers. Ja. Men det här är också, det beror ju också väldigt mycket på alltså hur mycket följare man har och hur mycket meddelanden man har. Ja. Det är lättare för mig att svara på fler meddelanden än för dig liksom, som har så många som skriver. Så det måste man ju liksom tänka på. Men jag tycker ändå att så här, jag vet inte. Ja. Att bara den här grejen att man får någonting fint och man kan svara någonting fint tillbaka, det är jätteroligt med sociala medier. Det är ju verkligen den fina sidan. Det är ju typ därför, eller det är därför som jag har velat fortsätta podda trots att jag har varit så nervös och så orolig för folk ska tycka, tänka, säga och hålla på alltså så. Ja. Så det är ju verkligen sånt som gör att man tycker att det här är kul. Mm. Ja, men precis. En annan grej, eller jag vet inte, men jag har haft vänner också som har frågat om jag skulle tycka att det vore konstigt eller awkward på något sätt att de skulle lyssna på podden. Mm. Och det är också en sån sak som att så här, nej, absolut inte. Det är ingen skillnad. Alltså hade min kompis gjort någonting, det är klart att man vill lyssna och stötta. Och ja, liksom, exakt. Det blir ingen konstig grej. Men det känns som att vissa kan tänka att, så här, att det blir typ awkward på något sätt att för mig att de ska lyssna på podden. Men så, det är ju verkligen inte så. Nej. Utan jag är bara jätteglad om folk vill lyssna på podden och sitta och så här och prata. Sitta och prata här och liksom. Alltså min mamma lyssnar på podden. Ja, det får inte min mamma göra. Nej, men ja. Så att det är bara verkligen jättekul. Ja, jag håller med. Att ens vänner vill. Skulle du tycka att det var konstigt att någon lyssnar på oss? Nej, jag hoppas att alla mina vänner lyssnar. Annars skulle de få se på fan. Ja, det är lite kul. Man vill att ens vänner ska liksom kanske lyssna och supporta det man gör. Ja. Och liksom, så. Det är bara kul. Det är bara roligt, ja. Ja. På tal om så det här med att skriva till influencers och sånt. Mm. Det här var en grej. Alltså, det är en liten händelse egentligen. Ingen så här big deal. Men jag kan typ skämmas i efterhand. Nu vet ju förhoppningsvis inte den här tjejen att det var jag. Men jag stötte på Lucky Doris. Vet du vem det var? Ja. Lovisa, ja. Jag stötte på henne i gallerian när jag var kanske 15 eller någonting. Vilket var det? Typ 2015 tror jag det var. Eller något sånt. Mm. En sommar jag var med en kompis så var jag inne i stan. Och jag började följa efter henne här. Okej. Ja, och typ så här, hon satte sig på typ en bänk där inne. Då satte jag mig så här bredvid henne. Sen flyttade jag lite närmare. Jag var inte så här diskret. Och sen satt jag verkligen typ bara och kollade på henne. Nej. Och sen typ när hon gick någonstans så följde jag efter henne. Du vet, så här, jättecreepy. Och jag vet ju själv att det här har hänt mig. Att små tjejer har gjort det. Ja. Och man har ju tyckt att det är lite gulligt. Men ändå så här bara, hallå, alltså what the fuck. Liksom, det kan ju bli lite jobbigt. Ja. Så, och jag bara, nej jag förstår bara inte vad jag tänkte. Jag tror aldrig jag kom fram till henne. Utan jag verkligen bara gick runt efter henne ett tag och sen gick jag därifrån. Ja. Så jättekonstigt. Ja, men det där är ju så här, det är ju gulligt, men det kan ju bli lite jobbigt för personen. Ja. Så är det ju. Jag vet att det har hänt många gånger på Ullared, eller typ på andra köpcentrum liksom, att man hör hur någon följer efter den och så viskar sig lite och så gömmer de sig lite bakom någon grej. Och man är så här, det är så uppenbart att de följer efter, men de vågar liksom inte komma fram. Och det är ju gulligt, men man vill ju så här bara, men kom fram och prata istället bara. Liksom, det är ingen fara, jag bits inte. Gud, jag undrar verkligen hur det är att vara så här stor Hollywoodstjärna. Vara typ Justin Bieber och ha folk efter sig hela tiden. Ja, fy fan, det hade nog inte varit så kul. Nej, det blir väldigt svårt att ha ett vanligt liv då. Ja, då hade jag verkligen också varit rädd för att någon har satt upp kameror i min trädgård eller något. Sånt, ja, så exakt. Någon står i huset bredvid med kikare och kollar in. Ja,
Jag kom på en till sak som jag gjort med. Jaha. Det var på Guldtuben. Mm. Det, jag vet inte, jag kanske ska klippa bort det här. Det blir lite konstigt. Så när det var på Guldtuben då, sen när jag då hade börjat hålla på med YouTube och sånt där, då så träffade jag. Och så då minns jag att jag skulle ta typ en cigg eller något. Jag kommer inte ihåg om hon rökte också, för jag, men jag har för mig att hon gjorde det. Och att jag frågade henne om en tändare eller något sånt. Mm. Så här, och sen så rökte jag, och sen råkade jag fimpa på hennes, alltså bränna hål i hennes jacka. Nej. Jo. Ja. Men hon sa att det inte gjorde någonting. Men hon såg inte jätteglad ut liksom. Nej. Ja. Men vad var det? Alltså Guldtuben, det var alltså, influencers och YouTubers. Nej, det var YouTubers då. Ja. Det är samma sak. YouTubers. Och sen så var det massa fans där. Nej, jag var YouTuber då. Ja. Okej, okay, ja, jag tänkte att det var lite så här random om fans och YouTubersarna skulle liksom kunna sitta och röka tillsammans. Ja, nej, nej, det nej, var, det inte, jag var YouTuber då. Mm-hmm. Mm. Så okay. Var det. Ja, ja, det var ja, men shit happens. Ja, shit happens. Så är det ju. Nu så tänkte jag att vi skulle nämna lite saker som är typ ett privilegium att gnälla över. Eller att klaga på eller oroa sig över. Mm. Och särskilt med tanke på allt som händer i världen. Alltså helt ärligt. För att jag såg en tjej som la ut om det här på TikTok. Jag tyckte att det var så jäkla spot on. För att man, eller jag har inte tänkt på det på det sättet. Att det är ett privilegium att klaga över vissa saker. Ja. Det här är lite omvänd psykologi, förstår du? Ja. Så att den första grejen som jag har skrivit upp, det är att det är ett privilegium att oroa sig över att bli bränd. Typ på en utlandssemester. Ja. Ja. För det är verkligen så här, åh nej, jag oroar mig för att bli bränd. Men du är på en solsemester. Det är ett privilegium att det du oroar dig över är att bli bränd. Ja. Det är en grej. Ja. Att man har ångest över en kommande tenta eller ett kommande prov. Ja. Det är också en sån här, alltså det är en skitjobbig grej som man verkligen kan ha ångest över innan. Mm. Men tänk vad mycket mer, alltså fruktansvärda saker man kan ha ångest över. Ja. Så det är också ett privilegium att det är det man har ångest över. Ja, det... Förstår du, eller tycker du att det här är löjligt? Nej, jag tyckte det här var intressant. Fortsätt. Mm. Att inte kunna välja outfit, det är ett privilegium. Det där är ju... Tänk dig att man står och bara, ska jag ha på mig det här eller det här? Och så, det är världens problem och jag vet inte vad jag ska välja. Vi skickar till varandra, kan jag ha på mig det här? De här skorna. Typ. Ja, att man ens har snygga outfits att välja mellan. Ja, gud vad jobbigt. Man har alldeles för mycket att välja mellan. Mm. Så man kan inte bestämma sig. Precis. Vilket privilegium det är. Den här sa jag till dig förut. Mm. Att det är ett privilegium att gnälla eller oroa sig över eventuellt bagageövervikt. Ja. Alltså när du ska resa någonstans. Och så här, åh nej, jag tänker jag har för mycket med väska. Ja, eller så nu. Jag väger för mycket. På vägen hem då från London. Åh nej, undrar om jag kommer gå och stänga den. Undrar om jag kommer väga. För du har shoppat så mycket jättebilliga saker. Ja. Ja, och du så har kunnat mig. Åka utomlands. Liksom. Ja. Men liksom, man blir typ att tycka att man själv är lite töntig när man gnäller på sådana här saker när man tänker på det. 100%. För det är ett sånt otroligt privilegium att det är just det här man gnäller över. Ja. Och sen att vara jetlagd efter en flygresa. Ja. Stackars dig, du har varit i USA. Ja. Haft det jättebra. Ja, och sen verkligen. Så är man jetlagd. Gud, stackars dig. Det är också verkligen ett privilegium att gnälla över. Att vara för mätt för att orka med efterrätt. Ja. De är lite rolig. Ja. Men det är också så här, det finns ju så många människor som alltså, går hungriga och som svälter. Alltså det är ju hemskt. Mm. Och så tycker man att det är så tråkigt att man inte orkar få i sig sin efterrätt. Eller typ så här, man är för mätt för att orka röra sig i soffan. Fan, stackars mig. Ja, det här med. Och sen som jag nu då. Mm. Som klagar på att jag är förkyld. Mm. Det är ju väldigt privilegium. För att helt ärligt, jag hade kunnat haft en mycket, mycket värre sjukdom. Ja. Som man inte blir av med på en vecka. Så man gnäller ju över väldigt, väldigt mycket i sin vardag. Som egentligen verkligen är ett privilegium att gnälla om. Och jag tycker typ att det är viktigt att påminna sig om det. Det är inte fel att gnälla över saker och tycka att saker och ting är jobbigt. Men jag tror ändå någonstans på att så här, om man försöker intala sig själv att det är ett privilegium och försöker gnälla lite mindre, så kanske man mår lite bättre. Det där är faktiskt ändå smart. Så. För det där, jag har ju fått höra hur så många gånger som helst. Alltså varenda gång jag klagar på någonting på sociala medier så får jag ju typ höra det att
typ folk har det värre liksom. Mm. Och det är ju så man bara, ja, fast man har ju det all rätt till att känna det man gör. Mm. Det är inte så att okej, om vi säger att jag glömt min mobil i en taxi. Det finns ju folk som inte ens har en mobil. Man bara, ja men det är klart att det gör. Och att det är jättebra att jag ens har en mobil och jag kan faktiskt köpa en ny. Men det gör ju inte att, det är fortfarande tråkigt att jag tappat bort min mobil. Och jag har ju all rätt till att få klaga på det. Ja, man har ju alltid all rätt till sina känslor. Och man får verkligen, alltså man får verkligen klaga, det är inte det jag menar. Nej. Men att, jag tror att det är viktigt att någonstans i allt klagande och all oro, ångest och gnäll. Mm. Typ ibland komma tillbaka till, alltså tacksamhet. Mm. Men det är jag faktiskt väldigt, väldigt bra på att göra. Mm. Ja, det är du. Så, jag är väldigt, väldigt bra på att alltid ändå tänka positivt och vända allting till det positiva väldigt fort. Även om jag också är väldigt snabb på att klaga på sociala medier. Jag är också ganska snabb på att gnälla, faktiskt. Vi säger så här, det är helt okej att gnälla och det är, man har full rätt i sina egna känslor. Men det kan vara viktigt att man... Men kan vara ett litet tips för att ändå kanske bli må lite bättre. Ja, för sig själv. Om man tycker att det är jobbigt att man klagar på saker så kan man ju faktiskt försöka tänka så här. Ja, precis. Att saker och ting faktiskt är ett privilegium. Mm. Och att man kanske kan liksom bli att må lite bättre om man försöker att inte gnälla på saker. Ja. Jag tror att det funkar så. Ja, men det tror jag nog med. Så kontentan med allt är tacksamhet. Ja. För det vi faktiskt har. Mm. Ja. Vi är tillbaka med ett nytt problem den här veckan. Ja. Tjoho. Spännande. Så är ni redo? Jag är redo. Jag var bra. Jag bara väntade på att de skulle spara ja. Hej, jag vill gärna veta vad ni tycker om detta. Det är nämligen så att min kille gillar tjejers bilder och svarar på deras story ibland. Både hans tjejkompisar men även influencers. Jag tycker att detta är jättejobbigt men vet inte hur jag på ett bra sätt ska kunna säga detta till honom utan att låta svartsjuk. Ja, det här kan man ju absolut känna igen sig i. Jag tror att jag har haft samma problem i alla mina förhållanden jag har haft. Mm. Och jag tyckte att det här är skitjobbigt. För att varenda gång jag tagit upp det också så har jag liksom blivit kallad psycho. Eller typ att jag är jättesvartsjuk eller att jag är jättetöntig. Och att... Det är fel på liksom. Ja, men precis. Och jag har bara inte fattat hur viktigt det kan vara att... Men måste du verkligen då gilla hennes bilder? Ja. För att man vill ju inte... Alltså... Det känns ju inte alls bra bara. Och jag hade typ själv aldrig gjort det. Och särskilt att svara på folks stories nu... Vet vi inte vad han svarar på dem. Alltså, man kan ju verkligen svara på ett kompis-sätt. Mm. Men det grejen är bara den att vissa tjejer tar ju det som att det är flört ändå. Mm. Och det är ju där det kan bli fel. Ja, alltså jag tycker generellt när det kommer till mycket att så här, om man säger till sin partner att så här, jag hade uppskattat och tyckt att det var respektfullt av dig om du... inte gillade eller skrev med andra tjejer. Det hade jag uppskattat. Det hade känts bra för mig. Då tycker jag att det är en sån extremt liten uppoffring för en kille att göra. Att det kan man väl göra. Ja, men exakt. Och det är lite, alltså helt ärligt, jag är ganska hård när det kommer till vad som är rätt och fel. Mm. Och jag tycker att vissa saker är common sense. Mm. Och jag tycker att så här, det beror ju helt på vad man skriver. Men vissa saker är bara common sense. Alltså här, man skriver inte till en annan tjej att den ser bra ut. Eller reagerar med hjärtögon på någons story. Exakt. Alltså så här, det ska man veta själv. Det ska man inte behöva säga till om. Typ. Nej, men precis. Det där ska verkligen vara en självklarhet. Mm. Och sen blir det väl alltså det här med att gilla bilder och sånt där. Det är så här, jag vet inte, jag hade typ inte kunnat bry mig mindre egentligen nu. Alltså förut så tyckte jag att det var lite jobbigt för att då visste jag också att mina killar var otrogna och så. Mm. Så det är inte så kul att se att alla bilder de gillar. Men idag så hade jag inte brytt mig. Men det är fortfarande egentligen, jag förstår ju varför man bryr sig. Mm. För att det blir ändå att man visar, hej hej här är jag, när man lägger en like. Mm. Varför lägger man liken annars om man inte vill typ visa att jag gillar det? Jag ser, eller typ att så här, visa upp som en liten vink typ. Alltså förstår du? Exakt. Så länge det inte är liksom en tjejkompis. Nej, men exakt, och så länge det är en sak. Alltså, så här, underkläder och bikinibilder och liksom sånt, det är en annan grej. Alltså det är också lite så här, konstigt bara att gilla. Alltså, så. Ja, men exakt. Jag tycker ju verkligen att hon här ska ta upp detta med honom. Mm. Och säga liksom det, att det känns inte bra. Och reagerar han med att han typ blir arg på dig eller någonting, då är han ingenting att ha. Mm. För att om du tar upp det med honom på ett fint sätt liksom, och är det, alltså så här, ändå pratar med
lugn ton och bara förklara hur du känner på ett fint sätt. Mm. Då, om han reagerar något konstigt på det, då måste du lämna honom. För att då tänk hur han då kan reagera på andra saker. Mm. För det här är en så liten grej. Och om han tar så illa upp över att du inte vill att han gillar att skriva till influencers till exempel. Mm. Det är så här, om han tycker om det är viktigare. Om det är viktigt för honom och han tycker att du är psycho över det, då är han ingenting att ha. Nej, verkligen inte. Man brukar ju säga att om en kille inte kan såra en annan tjejs känslor för att skydda dina, alltså sin partners, så är han ingen att ha. Och det här handlar ju inte ens om att såra någon annan. Nej. Utan det handlar ju bara om att sluta med en sån liten grej som att alltså ge andra tjejer uppmärksamhet. Mm. Att det kan man väl kanske skippa. Det är väl inte så viktigt när man är i ett förhållande. Så. Nej, men och jag tycker inte så här, jag tror inte att folk, alltså mogna personer gör det. Alltså är det rätt sagt. Men jag tror inte att så här, en man tror jag inte känner behovet att ge någon annan tjej uppmärksamhet än sin egen. Nej, exakt. All den energin och tiden man kan lägga på att ge någon, en tjej uppmärksamhet bör man ju vilja lägga på sin partner. Exakt. Om man är en vuxen, sund man, enligt mig. Ja, nej, alltså, men jag håller med. Mm. Jag håller verkligen med. Jag kom på ett exempel på just det här med att också att tjejer tolkar, ofta kan, likadant med killar, att man kan tolka det som att någon flörtar fast man inte gör det. Mm. För man har ju fått höra lite hur alltså, tjejer pratar när någon har, kolla han svarar på min story eller han gillar mina bilder. Du vet, jag har till och med hört den här, han kollar fortfarande på min story. Mm. Så att han tycker fortfarande om mig. Och de följer fortfarande varandra. Mm. Men ändå så har jag hört tjejer säga, han kollar fortfarande på min story så någonting måste jag väl betyda fortfarande. Eller någonting gillar han hos mig fortfarande. Ja, så är och det är så här, om man följer någon så får man upp stories. Mm. Alltså på den, så långt kan tjejer dra det. Ja, verkligen. Till att få det att kännas som att, så här, att de, ja, men han tycker om mig. Men exakt. Och det är ju liksom den då som blir, jag förstår, alltså också kan bli lite då konstigt att okej, det är så många tjejer nu som tror att min kille är intresserad av dem. Mm. Det är ju inte så kul att känna så. Nej. Och här, jag har ett exempel faktiskt på en liten rolig grej som jag tänkte ta upp som hände nu för ett tag sedan. Mm. Och det var då att Johannes hade så här, men gillat någon tjejs bild och typ, de hade skrivit lite med varandra, inte på något flörtigt sätt överhuvudtaget från hans håll, utan det handlade om alltså barn typ. Och så här, det var en trevlig konversation, en helt normal konversation, och det var ingen, han hade ingenting intresse för henne liksom på det sättet överhuvudtaget, och jag var ju medveten om deras konversationer liksom sånt också. Och här då så den här tjejen då, det här är, hon har väldigt många följare på Instagram, men då har hon lagt ut i sin privata story screenshot på då när Johannes har gillat någon bild, och så skriver hon, haha, kolla, han gillar mina bilder och han skriver till mig massor fast han har tjej typ, något sånt där lägger hon då ut och skriver. Så jävla elakt alltså mot både mig och Johannes. Väldigt, väldigt så här, konstig grej, och det är ju bara här man verkligen får det bevisat också hur tjejer tolkar saker. Och därför var försiktiga, alltså jag tycker att man, alltså det kan, folk kan verkligen ta det som att nu är det dags att knulla liksom, bara man gillar någons bild. Ja, men alltså så här, lägger man ut en sån sak så känns det också som att man är väldigt stolt över att man har skrivit lite med den här killen och vill visa, alltså i och med att hon vill visa upp att han har gillat någon bild, det är som att det är coolt på något sätt. Ja, precis. Men det är så här, det spelar ingen roll om Johannes har mycket följare och du tycker att det är lite häftigt, för hon har ju följare själv, så jag vet inte varför det skulle spela så stor roll. Men det spelar liksom ingen roll. Man lägger inte ut sånt, alltså det är respektlöst att lägga ut så, både mot dig och mot honom. Ja, det blir jättekonstigt. Jättekonstigt gjort, ja. Jag tror inte, jag vet inte, jag tror inte väldigt att någon tjej sitter och kollar på och bara, men det där var smakligt gjort av henne, utan det är osmakligt. Det är riktigt osmakligt så gjort, ja. Mm. Ja, jag vet inte, jag kan verkligen störa mig på sådana tjejer som... Ja, alltså så att generellt, alltså, det är ganska problematiskt, både tjejer och killar, som, alltså, så här, man kan inte vara trevlig för en normal konversation eller gilla en bild utan att man ska tro att det är någonting mer. Och jag förstår inte riktigt hur bra självkänsla man ska ha då. Nej. För det känns som att man gör det någonstans av osäkerhet. Och man vill visa upp och tycka att han tycker om mig. Att det är en osäkerhet. Men du måste ju ändå, alltså, att våga påpeka att någon skulle vara intresserad av dig när du inte har något belägg för det. Nej, är jättekonstigt. Ja. Jag tycker att det är en jävligt modig grej att göra också. Ja. Som typ ett tecken på lite osäkerhet. Men jag vet inte hur man ska beskriva det. Nej. Det här har vi pratat om någon gång tidigare i podden. Och jag vet att jag sa då att jag tycker att det blir... Alltså, om någon tjej skulle tänka
och säga till andra att till exempel min kille tycker om dem, eller oh, han gillar mina bilder, han skriver till mig, han är intresserad av mig, eller han, någonting om henne trots att han har Evelyn. Mm. Jag hade tyckt att det kändes liksom lite förnedrande mot mig. Ja. Och där tycker jag ju liksom, för att ens partner ska ju inte vilja förnedra en. Alltså så här, det låter väldigt grovt kanske att säga så. Ja. Men det är likadant så här, säg att jag hade en kille som är otrogen mot mig. Mm. Det är han som är dum i huvudet, allting är på han. Men jag hade ju känt mig liksom förnedrad som tjej, att jag inte... Att andra tjejer tror att de har chans. Ja, eller har någon typ av... Ja. Alltså, vad säger man? Ja, men att han tycker på något sätt har intresse för dem. Det blir lite så här... Även om alltså, det är han som skämmer ut sig själv helt totalt. Men det blir ju ändå att man... Det blir pinsamt. Pinsamt är rätt ord. Det är verkligen, alltså det är skrattretande nästan. Så här, man blir såhär, what the fuck. Mm. Det är pinsamt. Det är pinsamt. Man vill inte att det ska se ut eller verka som att ens partner liksom flänger runt och är intresserad av andra än en själv. Liksom. Nej. Det är inte nice känsla. Nej. Ja, som svar på det här problemet är i alla fall tufft med honom, och beroende på hur han reagerar. Mm. Så... Det är så jävla så typisk kille. Bara, vad ska jag göra? Ska jag radera hela Instagram-appen eller? Ja, precis. Alltså så här, what the fuck. Vissa sådana där svar är så jäkla överdrivna. Mm. För en sån liten grej man ber om. Ja, det säger väldigt mycket om den här killen är i så fall. Om han skulle svara något sånt. Alltså alla killar som har, eller alla tjejer som har sådana killar borde ta en funderare över om det är någon att vara med. Helt ärligt. Mm. För att det är en sån liten grej. Och kan man inte göra den lilla uppoffringen så vet jag inte vad. Nej. Alltså... Nej, exakt. Jag hade inte sett det som något problem. Nu minns inte jag senaste gången jag skrev liksom till de killarna eller någonting, och jag brukar inte gilla killars bilder. Men hade jag gjort det och Johannes då hade bett mig att tyckte att nej, men han, jag gillar inte den här killen, han njuter nog av att han får din uppmärksamhet typ, eller det känns inte bra. Då hade jag bara, oj, okej, då ska jag absolut inte ge honom min uppmärksamhet. Nej, för att då blir det pinsamt för dig. Det blir, att du får han att tro det. Exakt, jättepinsamt. Jag vill inte att någon ska tro det. Alltså så, att jag har intresse för någon annan än Johannes. Så, ja. Så att i alla fall, men ja. Så att, ja, det här är ett problem jag känner igen mig i. Så, men lycka till i alla fall. Ja, verkligen lycka till. Mm. Och där har vi avsnitt 42. Ja. Ja. Verkligen. Mm-hmm. Verkligen har vi. Ja, verkligen har vi verkligen. Och alltså att vi gjorde det här sjuka idag. Ja. Big ups faktiskt. Men alltså det är mysigt ändå att vi båda två är sjuka. Mm. Så att sitta det är mysigt. Ja. Så ändå trevligt. Man blev ändå känna sig lite friskare när man liksom fick komma ut lite, fixa sig lite liksom. Så man kände sig lite fräschare liksom. Ja. Så att nu så ska jag... åka till Johannes och Alessia. Mysigt. Ja. Jag ska hem. Få maten serverad. Lyx. Ja, vi får se vad han bjuder på idag. Ja, spännande att se. Det får ni reda på nästa det får ni reda på nästa gång. Yes. Ja, gud vad intressant. Ja, men vi kan komma ihåg att säga det här då nästa gång. Vad jag fick för mat. Ja. Det nu är det väl typ så här halvfabrikat. Så här, ja men vi värmde varsin Findus. Ja. Ja, precis. Kreativt. Ja. Då så. Hoppas att ni tyckt om den här veckans avsnitt. Ja, det hoppas vi. Ni får ta hand om er så hörs vi nästa vecka. Ja. Då ses. Puss och kram. Puss och kram. Hejdå.